allihopa, igår var det julafton och därför tänkte jag visa mina julklappar i den här videon. Såklart gör jag inte den här videon för att skryta eller någonting sånt, utan jag vill bara visa vad jag har fått, för jag tycker själv att sådana här videos är jätteroliga att kolla på. Men jag tycker att vi kör igång direkt. Det första jag fick, ny telefon, och det är en iPhone 6s i roséguld. Så här ser den ut, jättefin. Och sen fick jag även ett extra glas, men det sitter redan på. Jag är lite klumpig av mig. Och det som är bra med det här extra glaset är att det var typ livstidsgaranti. Så fort det går sönder, det extra glaset, så får man ett nytt, gratis. Sen, för att fortsätta på mobilspåret så, så fick jag den här. Som sitter med nyckelknippa. Och det är jättesmart i att du kan, det finns en app i telefonen. Och så trycker du på en knapp, och då börjar den här låta. Och då hittar man sådana nycklar. Jag är skitbra på att ta bort nycklarna, för då börjar nycklarna låta. Eller trycker man på den här knappen, på den här, så börjar mobilen låta. För jag är jättebra på att ta bort mobilen också. Så det var jättebra. Och den heter iHear 3. Den heter så. Så appen heter också så. Jag har det svarta skalet, men det finns även typ ett, man fick med ett rosa skin, vad man säger, till den här lilla grejen. Sen så fick jag ett fodral. Ganska fult. Men det är till hörlurarna. Om jag får ut det. Det är egentligen, det är ganska smart. Här så, som i hörlurarna här, så är det en liten spegel här. Sen så, det konstigaste jag fick. Ja, det konstigaste fick jag strössel. Strössel. Ups. Jag fick tutti frutti pärlor, chokladlinser och minihjärtan. Och jag fick det här av mina föräldrar. Så frågade de bara, varför får jag strössel? De bara, till det nästa pepparkakshus bak. Alltså nästa år. Sen fick jag några olika kuvert med lite pengar. Gud vad jag prasslar. Jag fick även en klocka. En flying alarm clock. Jag har jättesvårt att vakna på morgonen. Så när larmet går, flyger den här iväg. Så ska man springa och hämta den, stoppa in den, och då slutar larmet. Så måste man gå upp. Kolla. Oj, ja, nu flög den iväg. Sen när vi ska blanda lite, så fick jag en kimono. Alltså det är inte en sån som, jag tänkte ha den som en klädesplagg. Fast det kan man väl ha också. Men alltså som en morgonrock, fast en kall morgonrock. Så här ser den ut, den är blå och mörkblå och vit och så här, till kvartsärmar typ. Sen nu så, sen är den lite lång och ser ett band här bak. Och den är jättefin och jättemysig, jag kommer bo i den här varje morgon. Den kommer från Åhléns. Jag fick som sagt lite konstiga grejer också, så jag fick en påse. Den är från H&M. Jag vet inte riktigt vad jag ska ha i den. Sen fick jag en Thomas Sauber-lock. Och jag har ett Thomas Sauber-band. Det dåliga med den här berlocken är att det är en viss färg. Den är lila. Och alltså jag gillar verkligen det. Och de här är dyra. Så jag hoppas att jag kan byta den. Det var ju fint tänkt. Jag kan ju byta till en sten i en annan färg. Men jag gillar verkligen inte lila, och det vet alla som jag känner mig till. Jag gillar inte lila. Sen har jag fått ett presentkort från H&M. 500 kronor. Sen har jag fått ett par skinn-touch-handskar. För jag vill ha på en skinnhandske, för jag tycker att det är lite fint. Lite fancy. Dock är de här för små, så jag måste byta till en storlek större. Sen så fick jag en pyjamas. Den här är jättefin. Den kommer från Catball. Då är det, oj, en grå tröja. Lite knappar och lite ficka där. Helt vanligt så. Superlena byxorna. Så här ser de ut med fickor. Skitbra. Rosa band. Går de ut så. Och sen ser de helt raka här nere. De är jättefina. Alltså de är så lena. De är så lena. Jag vill sitta och klappa dem. Jättefin pyjamas. Jag behövde en pyjamas. Jag hade önskat mig en pyjamas. Sen fick jag ett par träningsstrumpor. Som jag tror jag ska ha på innebandy. Men det blir jättebra. Sen fick jag en bok. Och där ser man kameran. Hey. Den heter Chic. Den kompletta garderob. Det är en second hand bok. Och då står det upp så här. Om du har kraftiga ben, då ska du ha en kjol som går ner till vaderna, som man inte ser. Eller typ sådär. Sen av min lillebrorsa fick jag en concealer som jag önskade mig. Den här från H&M. Som Therese Lindgren tipsade så bra. Så då kände jag att jag ville testa den. Den här är färgen Alabaster.
Och det är deras cover up concealer. Och sen om vi fortsätter på smink så har jag fått den här. Det är ett eyebrow gel från Clinique. Och det heter Just Browsing. Det är färgen 02 Light Brown. Och jag hade önskat mig ett eyebrow gel. Så det ser ut så här. Det är jätteliten borste. Skitbra. Det sista innan sminkväg är ett ögonfranslim ifrån Ardell. Så här genomskinligt vanligt. För jag tänkte köpa några lösögonfranser så jag kan ha till nyår och så. Sen en grej som jag var jätteglad över. Som jag hade önskat mig. Jag har ett par makeupsar hängat. Det är såna här vanliga guldvita. Men jag önskar mig ett par silvriga. Så jag kan nu passa till mitt Thomas Sobo-armband. Och då fick jag de här som jag hade önskat mig. Och de ser ut så. De ser ut som bultar, så heter det. Det är inte lika många som har de här. Det är inte liksom lika poppis. Men jag tycker de är skitfina. Alltså sen kommer vi till de finaste träningstightsen. Det är från märket Amin. Och de är high-waisted. Så jag måste byta till en större storlek. Men det, alltså de är leopard. Alltså de här är så fina. Så de är high-waisted och så står det Amin här. Och sen så fick jag två till träningsklädesplagg. Fick jag de här shortsen ifrån Nike. Det är så här löparshorts. Man kan ha om man spelar innebandy eller om man spelar fotboll. Eller på idrotten eller om man går ut och springer. Dock så ser inte rumpan så fin ut med de här, men... Det sista träningsklädesplagget är det här mörkblåa Nike-linnet. Jag har lite såhär dille för Nike. Jag har ett likadant i ljusblått. Så då fick jag ett i en annan färg. Och det sista, så jag har också varit jätteglad över. Jag liksom önskat mig det här, eller jag velat ha det. Mina föräldrar visste det, men jag sa det. Jag hade liksom inte tänkt på det så. Så var jag skitglad när jag fick det. Det är en fotoskrivare. Jag har alltid velat ha en polaroidkamera, det är sån här tumbler, rosa, gul, vit. Ja, ni vet. Men de är ganska opraktiska. För du kan ta en bild. Den skrivs ut. Tänk om den var suddig. Tänk om du gjorde jätteful min. Ni vet, man måste ju liksom skriva fina bilder. Men med en sån här portabel fotoskrivare till mobilen. Som ser ut så här. Så kan du bara ta med den här. Välj på mobilen vilken bild du vill skriva ut. Och sen kan du skriva ut den. Och sen så stoppar man. Om man stoppar in en sån här kort. In. Väljer på mobilen, laddar med en app som heter Polaroidzip någonting. Skriver ut bilden, kommer den ut här, yay! I det här paketet så tillhörde det ett paket med 10 sådana här bilder. Sådana här bilder är svindyra. Så man skriver sina bilder. Men då köpte de också till ett paket med 30 extra sådana här bilder. Det här var allting som jag fick i julklapp 2015. Ifrån min släkt och så. Jag kommer få någonting med mina vänner, men det kommer ni säkert se i en annan video. Jag är sjukt nöjd med mina julklappar och det här är bland den bästa julen någonsin jag har fått. Typ alla grejer är bara saker som jag önskade mig, som jag behövt. Toppen. Ja, så jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon, så ni kan ge en tumme upp. Och så kan ni jättegärna trycka på prenumerera-knappen om ni inte redan har gjort det. Så ses vi i min nästa video. Hejdå! Pulled me close.